Hej. Idag har vi diskuterat EMIS här i parlamentet. EMIS är förkortningen på det utskott som försöker reda ut vad som egentligen hände kring det vi också kallar Volkswagen-affären. Och här finns några saker som är lite besvärliga och som vi borde fundera på. När vi tittar på vad som hände i Förenta staterna så visade det sig att i Förenta staterna hade man en klar och tydlig lagstiftning och man hade en klar och tydlig gräns mellan vad myndigheterna gjorde och på vilket sätt de kontrollerade det hela. Det vi upplever med en liten oro här i parlamentet och i Europa är att de svar vi nu får av de personer som var ansvariga kring testningen av bilar, de är lite luddiga, de är lite suddiga. Och det kan ha besvärliga följder. I Förenta staterna fick medborgarna och konsumenterna ersättning för det lurendrejeri Volkswagen hade sysslat med. Om vi inte får klara svar, om vi inte får entydiga svar på hur det här sköttes i EU, så kan det hända att konsumenterna i Europa får en betydligt sämre behandling för samma förbrytelser som de har fått ersättning för i Förenta staterna. Vi behöver alltså klarspråk, vi behöver se vilka beslut man egentligen fattar, vem som visste vad, för att kunna peka på den som är den verkliga syndabocken i det här sammanhanget. Och det här försöker vi utreda. Och vi försöker utreda många andra saker här i EU-parlamentet, så att vi fortsätter på den här linjen och återkommer med nya rapporter. Tack.